Välkomna till ännu ett avsnitt av Veteranbils TV. Mitt namn är Bernt Ståhl och idag så står jag faktiskt ihop med en man och hans bil och inför detta bensinmack också, om jag inte minns fel. Och hela lanthandeln var nu där alltihopa det. Men vad heter du? Jag heter Sölve Persson. Ja. Och bilen, vad heter den? Det heter Wolseley 444. Ja. Av 1954 års modell. Ja. Och det är ju, nu berättar du lite innan, den här bilen, den har gått här där vi i princip jämte vägen som vi står just nu. Har den gått när den var ny också? Jag såg första turen med bilen när den hade hämtats på Förenade Bil i Jönköping. Ja. Så det är mycket historia bakom den här bilen, men det ska vi återkomma till lite sen. Men den här, vad jag kommer ihåg, så var det de här Wolseley, så hade de en liten lampa där på fronten. Wolseley är det märket som har belysning i emblemet. Ja. Och det är väl det enda, vad jag vet, som har det. Ja, det är en sån här grej som jag har lärt av dig och dina kollegor. Ja. Det finns de här grejerna. Men om vi tittar lite på den på sidan här. Vet, så, den här, det är ju en mäktig bil är det ju, i alla fall. Det är ju ingen liten bil. Jag menar, engelska bilar brukar det vara lite mindre och kompakta, men den här är ju rätt stor är den ju. Så den är. Ja, det är ju en mellanklassbil. Ja. Det är ju en hiskelig. Men ja, men var det här originalfärgen på bilen, eller så typ originalfärgen på den här bilen när den kom, eller? Den var silvermetallik. Ja. Men jag kan inte säga om det är exakt samma kulör, men vad vi kunde ta fram när vi skulle lacka. Ja. Så är det så nära man kan komma. Ja. Det är ju en himla. Det är ingen 40-talsmodell, men det är ingen 60-tals, men det är en typisk 50-talsmodell är ju det här egentligen. De har det speciellt. Man känner igen på de här årtiondena att de har det speciella. Bilar ser ut på ett visst sätt gör de då. Ja, just det. De var lätta att känna igen också på den tiden var de. Men för tiden ser ju alla likadana ut som de säger då. Men herregud, ja. Men här bak då? Ja. Ja, du är det här Förenade Bil som jag. Det finns ju fortfarande, det gör det ju vissa städer. Förenade Bil var ju de som var generalagent för detta märket. Och det fanns ju då i Jönköping också, det gjorde ju då Förenade Bil gjorde på den tiden. Men om man nu tittar i bakluckan hur det ser ut där egentligen då? Det är väl bäst att öppna så inte jag gör något fel här nu. Ja, det är inga konstigheter. Nej, men det gäller bara att veta vad det är. Så ja. Så ja. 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 Men det är inte allt för stort och inte allt för litet heller. Nej, det är väl vad tiden krävde kan man säga. Ja, det kan vara. Ja, det är ingen vet du. Men just det, bensintanken sitter där uppe gör den då. Ja, just det. Den ligger bakom det. Ja. Och det finns en liten finess där att du kan öppna bensinpåfyllningen inifrån. Åh fasen, jaha, så du behöver ingen nyckel för det då? Nej, det är ingen nyckel. Det var en liten grej där. Men ja, just det, där går in där. Ja, nu ser jag. Rackande, ja, det var ju fränt det. Ja, himla käft alltihop. Men det är en. Ja, underbart. Men då, är det likadant det? Det står Wolseley där också, har du gjort då, ja. Ja, sen, fast det har väl det har mattats bliknat, av. Det har bliknat. Det var knappt jag såg det. Det var nu när jag fällde ner det. Ja, just det. Ja. Men om vi. Då är man ju intresserad av inredningen egentligen på den här bilen. Men ja, det var himla checka. Det är riktigt handtag då. Jajamän. Ja, det är ingen schafs. Nej. Men det är för nu för tiden. Men inredningen, det här är skinn. Är det, var det sånt på den här bilen han kom eller? Jajamän. Det var det, för där ser det ut att vara original nästan. Baksoffan är original. Ja, ja. Och sen, lika så sidoklädseln på dörrarna. Ja. Sen har du gjort den ut här på här inne på de här framsätena. Framsätestolarna och bakre dynan är omklädd. För det var så illa däran så det var nödvändigt. Ja. Och här så är det originalträd. Jajamän. Är det ask eller vad är det? Ja, jag vet inte vad det är, men luckorna är alrot. Det är det, ja. Faner på. Ja. Och handskverket. Ja, det är ju handskverk på båda sidor här. Ja, men. Ja. Och sen har du då med Smith. Ja, det är ju som en annan journalist sa det. Det är som vanligt. Ja.
att det är frun som bestämmer hastigheten, för ja, hastigheten sitter, mätaren sitter närmast henne. Ja, jag tror nog att det var för att där satt ratten normalt. Det var ju normalt vänsterstyrda. Men det är ju väldigt bra att ha den där, har jag upptäckt. Ja, för du ser ju alla som sagt vad man har. Men ratten här, den är ju lite speciell, det är den ju. Ja. Det, liksom, det ser ut som det är marmorerat. Bakelit, höll jag på att säga. Det är väl bakelit, ja. Ja. Men den är ju oerhört fin, är den ju. Sån där. Ja. Kanonfin. Och sen har du då inneringen med... Det är damratten. Det är damratten, det. Jag tror det var den som parkerna, de små parkerna fick sitta och styra med. Och sen har du då körriktningsvisor här då. Ja, du får vrida på tändning. Ja, men det får vi göra sen det. Och sen har du då handtryckan där vid ventilation och alltihopa. Och är den en sån här snörgrej? Jajamensinge. Det vet jag, det var det på de såna engelska bilar. Ja. Även på bakstolarna finns det. Ja, finns det också. Ja. Underbart. Taket är original på det. Det är det. Ja. Jag trodde det var snyggt för att ha hittat det tyget. Men det var original då alltså. Ja. Ser man på. Och likadant här så är det original då. Ja. Skelett alltså. Ja. Men då är man intresserad hur motorrummet ser ut egentligen. Öppnar man det då? Ja, det är lite. Det är ju också så att det är ju gjort för vänsterstyrning. Jaha, så det sitter på andra sidan då? Då måste jag gå över till handskfacket på andra sidan. Oh, fasen då. Jaha, men då får vi göra ett... Så ja, då kan man ju upp den motorhuven. Ja. Så det blir lite... Vad du har för någonting här i? Jo, det finns en liten manik att trycka på. Där finns det här, ja. Ah, ja, där har vi ju så att säga. Själva. Alltihopa. Ja. Så det här är då fyran. För det verkar vara fyra motor. För det stod ju på den på bilen här, fyra gör det ibland. Ja. Fyra dörrar, fyra cylindrar och alltihopa. Var det det betyder eller? Ja, på sätt och vis. Ärligt talat vet jag inte exakt vad det står för. Nej. Det är väl förmodligen hästkraft. Ja. Ja, just det, det kan också. Men sen har du ju då, men hur stor är den här motorn egentligen på då? Den är 1275. 1275, ja. Och den har några hästkrafter och 44 ja, kanske. Ja, det är väl var 44. Ja, lätt 4. Som du sa. Men du har kvar den här ja, riktiga... det är spolningen. Ja. Går med vakuum. Ja, alltså. Ja, herregud. Jaha, så den tar det från, inte från reservdäcket som på den andra nej, bilen. Nej, den tar det från insugningsnöret. Det gör den där, ja. Och det fungerar då? Ja, det har det gjort. Ja. Uh-huh. Vad är det för gasar då här då? Det är SU. Det är SU, ja. Fast lite mindre. Man brukar vara van vid det. Ja, de brukar ju ofta ha dubbel. Ja. Det är enkelt. Ja. Ja, men det ska det ju vara på den tiden. Och hela elcentralen sitter här vid, ser jag. Ja, det är ju det berömda Lukas-systemet. Alltså, ja. Ja, underbart, vet du. Men okej, men då blir man ju lite sugen på liksom den här bilen egentligen då, hur den fungerar. Men då undrar jag, får jag provköra den här bilen eller? Det får du gärna. Det får jag. Ja, men då kan vi inte stå här med motorhuven öppen. Får vi slå igen den då? Det gör vi. Ja, så om du gör det då. Ja. Så ja, så går vi in och sätter oss på varsin sida. Nu får du sätta dig på den sidan, vet du. Så ja. Så bara slår vi det är inte ofta man får sitta som passagerare. Nej, vi kan köra en, vet du. Men. Så. Jaha. Nu är man i en Wosley. Wosley. 54. Ett år äldre än mig själv då alltså. Då vet ni allihopa hur gammal jag är då. Nu sitter en nyckel där förhoppningsvis. Kör vrida runt den. Ja. Sen har du massor med apparater här vid. Jaha. Är det starten där vid då eller? Det börjar med sig, ja. Ja. Är det inåt eller utåt? Man trycker. Trycker och sen lite gas. Så vet du. Jajamän. Vilket motorljud. Det var 44 hästar. Ja. 54 årsmodell. Fyra växlar. Ja. Allting är fyra. Fyra hjul. Fyra. Ja. Och du sa det att en liten lätt genomgång innan. Uppåt, neråt och sen så och sen fyran. Sen var det backen var ut så och så ner. Ut och ner. Ja. Så ja. Och vind... Körriktningsvisarna är sådana. Ja. Ja, de fungerar. Och signalen, hopp. Ja, det gjorde jag. Det provade jag innan. Så ja. Det var en krycka det då.
Ska vi se om vi kommer runt här också. Ja, svängradien är bra. Ja, än så länge. Bara nu kommer någon bil. Nej, det är inte. Nej, verkar vara bra. Så ja. Ja. Och då kör vi som vi sa in det här, så den här vägen. Det är en väg som den här bilen rullade på när han var ny. Jajamän. Bland annat. Och vi kör åka en bit upp i där han bodde också på den här vägen. Så det är ju gamla välkända takter från den här bilen. Det är det ju. Men hur fick du tag på den egentligen då? Det var en historia kan man säga. Det var min farbror, giftefarbror. Ja. Han ringer upp mig och säger det att du ska köpa min gamla bil. Ja, så var den här då eller? Det var den, ja. Jaha. För nu får jag inte köra längre för min fru Karin. Ja. Och hon säger det att du är så bilintresserad så den ska du absolut köpa. Jaha, och när var det då? Ja, det var 1977. Ja, det är ju rätt många år sedan då. Ja, visst. Så, men innan din gifte farbror var, hur länge hade han bilen då? Jag vågar inte säga det riktigt. För att först ägaren var som vi sa då, som hade samma gård här uppe. Ja. Men sen när han köpte den, det har jag lite... Så det är lite diffust där. Det var någon gång på 60-talet kan det ha varit då egentligen. Ja, på 70-talet kan det vara. I mitten på 60. Ja. Ja, det borde ha varit egentligen. Ja. Ja. Men sen då när du har fått tag på den? Ja, den stod ju hemma i 20 år. Jaså? Men jag tänkte... Till 97-98 då egentligen? Ja, precis. Aha. För att jag tänkte som så att den där bilen, den ska jag ha igång den dagen jag blir pensionär. Jaha. Men jag lyckades inte riktigt med det, utan det drog över ett år. Alltså det, så 2001 var den klar. Jaha. Men var det mycket arbete på den då? Jag menar, var det mycket rostarbete och sånt där? Eller? Ja, det beror på vad man kallar för mycket. Men byter man golv och trösklar och skärmkanter och sådär, så tycker jag nog att det är mycket. Det var nog en hel del, ja. Ja, visst. Så han var lite anfrätt var han då alltså? Mycket anfrätt. Ja. En liten parentes ska jag säga det. Bakskärmen var lagad med en bräda av 1 tum 3. Alltså? Vad det nu säger man. 1 tum tjock och 3 tum på bredden. Jaha. Och sen då massa spackel eller vad heter det? Glasfiber. Ja, just det. Ja, då. Så det var din farbror som har lyckats med det då eller? Det var säkert han, för han var. Det var väldigt populärt där plastic padding som heter då. Visst. Ja, det var ju undermedlet var det. Det kom ju. Ja, det kom då på 70 var. Den är tids. Ja. Ja, så du höll på där en bra stund då alltså, som sagt, med den här då. Ja. Men var det du svetsade själv och sånt här? Ja, det gjorde du, ja. Ja. Ja, gud alltså. Du har gjort nya golvplåtar själv och trösklar har jag gjort själv. Och, så att det har varit mycket. Men det är ju faktiskt inte din första. Våtsle är det ju inte det här egentligen. Jo, detta är den första. Det är den första sen. Har du skaffat mer? Har du gjort då efter det då? Jaha. Jag såg den här, hur den där var, så var jag ju tvungen att se över att jag kunde skaffa delar. Ja, ja. Och då fick jag tips om att jag kunde köpa delar av. Jaha. Det fanns en kille i Ekenässjön som hade. Jaha. Och jag tog kontakt med vederbörande och han sa, du kan få köpa hela bilen, sa han. Ja, lika bra tyckte du då, ja. Och det blev ju så. Ja. Men sedan då när jag hade tagit vad jag behövde till denna och den stod där, så tyckte jag det var märkligt om inte kan göra en bil av den också. Ja, ja. Så på så vis så har jag ju en broder till den här. Ja, det har du. Och det roliga var att vad jag förstår så är det inte långt i tillverkningsnummer. Nej, den skiljer 35 nummer. Och det är ju också rätt fantastiskt det. Men det här är alltså, det är ditt första mästerverk då? Ja, mästerverk, det vet jag inte, men objekt i alla fall. Objekt då, ja. Men har du jobbat med veteranbilar innan det, eller? Nej. Det har du inte? Nej. Utan du var bara, det var egentligen din farbror som, eller hans fru som tvingade dig att bli veteranbilsintresserad då. Ja, man kan se det så. Ja, det är märkligt då. Ja. Men egentligen, bilen har... Alltså den var ju inne i Jönköping förmodligen då. Ja. Men den har en historia med den här buden hela tiden har den då alltså. Ja, det har den ju. För sen gick den ju då så att sagt till din farbror. Han bodde väl här omkring också då? Ja, eller? Han bodde i Huskvarna. Men de hade stugan nere vid Motell Vetterlede. Ja, ser man på, ja. Ja.
Och jag hämtade bilen där nere när jag hämtade. Och då var den körbar. Jaha. Ja, förutom nu att det var mycket plank på den. Ja, det är... köpte en träbil. Men emblem och sånt där på de här, för det här Wasslemärket där framme som vi ser på motorhuven. Var det med på bilen då också, eller? Det var inte med, för att när de var i trafik så att säga, så fick de inte ha just det. För att det var en olycks... Ja, just det. Ja, vad ska vi säga? Det var om du körde på fotgängare så kunde de ju vålla stora skador. Ja. Ja, så den var helt enkelt avsågad. Ja. Men jag lyckades så kom inte ihåg var man få fatt på den där. Ja. Ja, för det var ju det på 60-talet. Det kom ihåg många som fick ta bort sina sådana här emblem då. Ja, visst. Men du lyckades hitta ett då alltså till slut. Ja. Och lite extra när vi talar om emblem så är det ju Förenade Bil har ju märket på bagagen. Och det var bara halva namnet som stod, så jag jagade med ljus och lykta på emblem. Det stod bara bil då, eller Förenade? Ja, det stod Förenade bara. Ja, okej. Men du hittade det till slut då? Ja, ja, jag lyckades se en annons i en av de här motortidningarna. Ja. Och det var en man utanför Göteborg som hade den. Ja. Så det var ju bara att sätta i bilen och åka till Göteborg och hämta det. Ja, det är det värt. Sådana grejer kan vara viktigt. Och han hade faktiskt två stycken, så jag fick till båda bilarna. Jaha, ja. Ja, för båda bilarna var ju sålda oss. Förenade bilar då. Ja. Ja. De var inbesiktade samma dag. Jaha, okej. I Malmö. Jaha, okej, det också då. Ja, nu börjar vi ju närma oss slutet på den här fantastiska dagen. Men man får nästan stanna och lägga ettan, va? Ja, det är ju osynkad låda. Nu fick jag inte ettan bara för den ska. Så, tavla tvåan då. Så. Ja. Det var ju skönt att vi fick något problem här. Det blir bättre video då, som vi säger. Så nu gick ettan i. Så du. Jajamän. Tack så mycket. Det gjorde du riktigt bra. Än så länge. Vi måste dra åt handbromsen också.